värld, verklighet och vardag har de senaste åren varit i rubbning. Vi har mött utmaningar som fått oss att tänka om, tänka nytt. Som gjort att vi omvärderat vad som är viktigt på riktigt. Och vad har vi landat i? Gemenskap. Tillsammans. Omtanke om varandra och vår omvärld. Att ta hand om och stötta varandra. I det lilla och i det stora. För oss har detta varit en del av vår kultur sedan start. Men aldrig har det varit så viktigt som nu. Utvecklingen av vår framtid är det vi som är med och påverkar. Nästa generations vardag är det vi som bygger. Det är tillsammans som vi skapar förändring och kan göra skillnad. Och gemensamt lösa morgondagens problem. Nu, då och framåt. Via teknik, digitala lösningar och outtröttliga visionärer. Tillsammans når vi längre.